bara gera hvern ponies. Yes. Nu har vi ett liv om alla, nu får jag kunna glimra. Nu äter jag gera en höstnöring. Gera ponies i linner, og så skal vi bruke tegl så vi kunne huske oss. Jeg laver hæser, og jeg vil lave hendene. Nu har vi gjort skåer hæler og bundet knut til enden. Nå setter vi tål. Så stoppar vi hälen in i hålet. Nu ska vi göra faxet till akryloika pressen slittre. Så klistrar man bara innanför. Nu ska man klippa det till. Och så är det hottna. Först att jag gör en höstnamnga, men nu ombestemmer jag mig till att göra en konkakrona. Man klipper bara zigzag. Nu låter jag bara få skälta på. Nu är konkakronan lia. Jag får göra en motländ höna. Vanger och nu för vi där närmare på. Och så en silspel. Jag vill ge mig en konkakrona henne. Jag får låta mig och ge mig nu. Jag känner det. Heter det. Så tar man ett vedstruddel, ett lavkoksruddelpette och så klipper man i det.
Så klipper man nästan köknen men inte alla köknen. Det är Leo och nu ska vi fram limma alla vägen i våra diskeklipp. Nu är det Leos limma. Så limmar man näve och rajtjen, astanfyra och tommelfingern. Och så tecknar man ett D. Nu får jag en goan kikare. Nu har vi tecknat mynten och nu skulle jag bara klistra. Resultatet där och vi tar just för ägningar och en konkakrona och hörn konkakrona kikarar och hönor